Ända sedan jag var liten så har jag velat handmjölka en ko. För att jag har sett på äldre filmer. Och där gjorde de alltid och det ser så spännande ut, tyckte jag. Och i år så tänkte jag att jag kunde lika bra förverkliga det. Att mjölka en ko, det var lite svårare än vad jag hade tänkt mig. Man behövde använda en speciell metod. Men det gick bättre på slutet. Och man fick använda lite muskler som man inte använde annars. Men ja, det gick bra. Mjölken smakade som vanlig mjölk. Den var lite varmare och den var lite gräddigare, men annars var det detsamma. Tack Mix Megapol för jag fick förverkliga mitt nyårslöfte 2014.